Blandade övningar för kapitel 2, uppgift 1. Ska vi titta om vi kan hitta något, om vi kan hjälpas åt att lösa dessa. Man kan börja med att skriva av den. 2x uppgift till 2 är lika med 50. Sen behöver man få bort 2 där, så där är 2. Där är två, Dividerat att multiplikation. Så har vi x upphöjt till 2, är lika med 25. Se till att ni ska inte använda miniräknare, därför att det utan miniräknare-delen. Den här nu är andragradsekvation. Från början det var så när det andragradsekvation. Sen är det andragradsekvation, då måste vi ha rutan ur. Så vi tar rutan ur till båda. Här har vi x upphöjt till 2, det blir x är lika med. Vi har positiv och negativ 5. Varför blir det så? Därför att om vi har 5 upphöjt till 2, det är 25. Om vi har negativ 5, och negativ 5, det är också negativ 5 upphöjt till 2. Det är exakt samma som positiv 25. Det är jätteviktigt för undergradsektion att ni har positiv och negativ. Vill ni vara noga så har vi X1 är lika med 5, X2 är lika med negativ 5.